Hej och välkomna till dagens avsnitt. Vi ska titta på ett PM som inkom till polisen den 22 november 2017. Det är till polismyndigheten, Palmegruppen 1, Uter, biträde Noah Peter Stöjde. Tips angående den pågående underrättelseoperation. Den 21 november 2017 kontaktades undertecknad av en uppgiftslämnare som önskar vara anonym, som lät meddela att det framkommit att det under mordkvällen ska ha genomförts en underrättelseoperation i Stockholm ledd av Tore Forsberg och Torbjörn Elming. Operationen ska inte ha haft något med mordet att göra. Peter Stöjde, inspektör och utredare. Det här känner givetvis de flesta till. Men det är ordvalet som vi ska analysera. Den här hemliga uppgiftslämnaren pekar givetvis på att han har mer information. Eftersom man känner till en underrättelseoperation som vanligtvis brukar hållas inom slutna sällskap eller sluten grupp så att säga, för att det inte ska läcka. Med för att den här killen vet mer och därför vill han vara anonym. Ordtexten operationen ska inte ha haft något med mordet att göra är märklig. Om man inte har något med mordet att göra så behöver man inte sätta det i text. Eller uppgiftslämnaren behöver inte poängtera det. Att operationen ska inte ha haft något med mordet att göra. Det är ju självklart så att det finns flera grupperingar där inom polismyndigheten och underrättelsetjänsten. Eller delar av Säpo givetvis. Och det är därför då den här uppgiftslämnaren poängterar att operationen ska inte ha haft något med mordet att göra. För att fria de som var involverade inom Säpo. Och, eller i vart fall som var med på den här operationen, Tore Forsberg, Torbjörn Elming och åtskilliga personer till. Och då är det ju så att, vad gick den här underrättelseoperationen ut på? Och då är det mycket som talar för att de skulle se och bevittna om det lämnades över information. Det här är ju sådant som man gärna vill ha på film. Och det kan ju förklara också varför lampan ovanför Tunnelgatan var släckt. När man filmar så vill man ju inte ha en lampa mitt framför. Och det finns ju information och uppgifter om att ovanför posten så fanns det en spaningslägenhet. Det finns även uppgifter om att knarkspan var ute den kvällen. Det vill säga andra poliser. Och att de blev bortkallade eller att deras uppdrag avslutades vid 22:30 på kvällen. Men då har vi ju fortfarande den här tredje delen av personer som blivit identifierade som poliser. Dels killen med walkie-talkie som stod nära kyrkogården som blev identifierad av vittnet Jerker. Dels de andra två poliserna som hoppade på bussen på Birger Jarlsgatan. Vi har också ett vittne som stod i Sigge Cedergrens port. När det kom upp två poliser och gav honom en omgångsstryk och sa att du ska inte stå här. Du ska hålla dig borta härifrån. Det är alltså fastställt att det befann sig poliser. Och då måste man ställa sig frågan, gick verkligen alla från knarkspan hem? Eller stannade de kvar och det är felaktiga uppgifter att de gick hem? Eller så är det i vart fall två stycken grupperingar kvar. Det vill säga polisen med walkie-talkie och
personerna från Säpo eller underrättelsenheten som skulle se om ett överlämnande skedde eller hade bevakning på några. Det tredje alternativet är ju då att de här poliserna som är med walkie-talkie, de har ju då tidigare varit ute med den här knarkspangrupperingen. Och då får man ju ställa sig frågan att vad hade de sett? Så som att de stannade kvar på platsen med walkie-talkies därtill. Hade de sett Olof Palme gå in när de var ute på knarkspan och sa den där jäveln nyper vi ikväll? Och de stod kvar. Men då har vi ju Säpo och underrättelseenheten. De kan ju inte missat varandra. Det går ju inte. Och här har vi ju då svaret till varför gärningsmännen kunde fly. Det är ju då för att kollegor skjuter inte kollegor. Det är enligt mitt resonemang och min bedömning. För det är också självklart att om någon av de här säkert 10-12 personerna, oavsett om de var underrättelsepersonal, Säpo eller efter knarkspan för kvällen, så var ju de beväpnade, va? Det är ju självklart. Den där lilla Walter 22-an, den fick man ju med sig kors och tvärs. Det var ingen stort vapen att bära med sig. Det betyder att om en person skjuts ner så hade ju alla andra grupperingar släppt vad de hade för handen, jagat efter mördaren eller skjutit ner mördaren. Det är ju inte så att man missar detta. Speciellt inte när det var en underrättsoperation. För vad gick underrättsoperationen ut på annars? Säpo håller ju inte sig i faggorna om det inte gällde högprioriterade mål att bevaka eller kontrollera. Det överlämnar de åt de andra enheterna inom polismyndigheten. Och knarkspan, ja, antingen var de hemma vid den tidpunkten för de avbröt 10:30 eller så var några kvar. Eller så fanns det en tredje gruppering. Och det skulle ju då betyda att protokollet när knarkspan går hem inte riktigt överensstämmer. Och det skulle ju också förklara varför den initiala rapporten om två gärningsmän byts ut till en senare. Bara för att skydda kollegor. För alla som befann sig på platsen tyckte ju inte särskilt bra om Olof Palme. Överhuvudtaget. Det kan man ju utgå från. Och det är därför någon av dessa grupperingar, när de anlände till mordplatsen och mobiltelefonen är öppen till Skevamannen och de identifierar personer, så är det givetvis inte skyttarna som är kvar på platsen som folk med dålig tankeverksamhet hittar på. Utan det är givetvis kollegor eller underrättelsefolk som har känt igen de andra personerna. För det är självklart att Säpo har koll på en knarkspan i kvarteret. Och vice versa, de är inte osynliga. Det var inte så att man var blind på kvällen. Man kunde se 30 meter och folk stod och tröck i portuppgångar med walkie-talkies. Det märkte ju till och med en skådespelare som skulle gå på bio. Det märkte man ju, det finns många vittnesmål om det. Och därför är det ju då sannolikt att när personerna skriker, som jag har fått fram med hela C-bandet, två snutar sköt, så är det självklart att det är antingen civilpersoner som känner igen snutarna eller underrättelsefolk. Jag ska läsa lite ur Postums kanal, ur ett inlägg. Det står så här. Alla identifierade poliser från mordkvällen av viktiga och mycket trovärdiga vittnen var delaktiga i den topphemliga Stay Behind-övningen som hade byggts upp i över 30 år över hela Europa. Det var den övningen som behövde ställas undan, vilket innebar att mordet fick bli olöst. Yrkesmördaren AV som tryckte på avtryckaren syntes i Säpos lokaler bara dagar efter mordet och fick sedan en stor summa pengar för det smutsjobbet.
Denna uppgift finns hos en sydafrikansk kollega, RS, till den som planerade hela dådet CV, när dokumentärfilmen Boris Ersson besökte honom redan 1994. Och nu kommer det som jag anser är viktigt. För att summera vittnesuppgiften om AA vid mordplatsen stämmer. Men det har inget med själva mordet att göra. AA fick istället bli måltavla tillsammans med andra högerextrema poliser för att dölja sanningen om Sydafrikaspåret och den samtidiga stay-behind-övningen. Allt på grund av det mycket säkerhets- och utrikespolitiska läget som var vid tiden för mordet. Okej. Då har vi alltså stay-behind-övning, vilket jag har gått igenom tidigare. Underrättelseövning med Säpo, stay-behind-övning. Min fråga är då om den här AA och hans högerextrema vänner, poliser, fick bli måltavla. Då är min huvudfråga, vad gjorde de där till första början? För antingen så är de involverad i stay-behind-övningen. Men varför skulle ena halvan av en stay-behind-rörelse kasta skulden på andra halvan? Det är för mig obegripligt. Och om stay-behind-övningen, vad hade den för syfte? Vad var syftet med stay-behind-övningen? För om det var att mörda statsminister Palme, så binder ju postum poliserna tillsammans med Säpo och underrättelsetjänst folk. Han binder ihop dem. Då är ju alla involverade. Men han säger även i ett annat skeende att inga poliser skulle ha skjutit. Men vi vet ju själv att AA blev identifierad av finskor. Postum menar ju då att AA var Dekorima-mannen, och det har ju Sven och Ner också fört fram. Man kan inte ha två delar. Urella C-banden har identifierats personer som skriker att det var svenska namn som sköt, inte Anthony White eller någon sydafrikan. Det stämmer inte. Och hade det varit en sydafrikan så hade det inte funnits någon skäl att manipulera hela C-banden. Annat än som det då skulle påstås att städa undan operationen. Men som jag påstår, snarare för att städa undan, för att poliser skriker ut kollegors namn som de har sett var delaktiga i dådet. Det är det mest logiska för att städa undan och kunna skydda. För vad är det man ska skydda med en stay-behind-operation? Vad gick den ut på? Antingen gick den ut på att skjuta Olof Palme. Eller bevaka överlämnande av känsligt material till främmande makt. Den hade ett syfte. Postum har alltså placerat AA på mordplatsen. Själv i förhör. Så påstår Sanna varit hemma. Med sin familj. Den fredagskvällen. Det betyder ju då att antingen har posten fel. Och alla andra som misstänker att AA är Dekorima-mannen och befann sig vid Dekorima. Eller så är förhöret fel. Vad är mest troligt? Om det nu är så att de ska bli skuldkastade. Eller skuldbelagda rättare sagt. Så det är självklart att de ställer sig upp och säger: vi tar inte den här smörjan. Lägg inte det här på oss. Vi var där för att spana efter knark. Kom inte och kasta skulden på oss här. Det skulle ju inte de ha accepterat. Det skulle ju ingen acceptera som polis och säga: vänta ett tag, ni kan reda upp er smörja själv. Kom inte och skyll på oss. Självklart. Men i och med det här resonemanget med alla vittnen så har AA
till 99% befunnit sig på platsen. Och då kan vi till 99% säga att alibiförhöret är osant. Och då får man ställa sig frågan, om ingen person har gjort någonting eller varit delaktig i någonting stort, varför finns det då ens ett behov av att upprätta ett alibi? Det finns åtskilliga bevis som jag tagit upp i min serie som visar på att poliser var på platsen. Man måste koppla det som plockas fram ur LAC-banden till att personer skriker namn samt att de själva har fastnat när de står på SBC och LAC i bakgrunden. För det är föga troligt att de kollegor känner igen andra kollegor. Att inte snacket går genom radiotrafiken, folk på plats etc. Och det är där den stora mörkläggningen tar fart.